Ja, då tar jag över ett ögonblick från scen och jag hörde ordet föränderlighet ifrån Pim och Bergslagen. Jag hörde ordet beröra ifrån Ann vid bord 11. Och jag måste erkänna att den här nästa programpunkten, den berör mig väldigt starkt. Det här, jag erkänner gärna det, det här är ett av mina favoritmoment på hela mitt arbetsår. Att få uppmärksamma en person, som det är i det här fallet, som har gjort alldeles extraordinära insatser ideellt för kulturarvet, för kulturminnesvården. Det är stort, tycker jag. Det finns många som lägger ner många timmar helt ideellt i föreningslivet, Sada, och i andra sammanhang. Och det är människor som vi alla här är beroende av på olika sätt, och samhället är beroende av på olika sätt. Så att jag ska dela ut Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj 2018. Och en liten bakgrund till den här utmärkelsen är att Riksantikvarieämbetet då, år 1981, lät instifta medaljen, förtjänstmedaljen, för utdelning till de som har gjort särskilt förtjänstfulla insatser inom kulturminnesvården, som det hette på den tiden. Och på medaljen som ni ser på bilden här är orden för insatser inom kulturminnesvården inskrivet på baksidan då. Och på framsidan här, tillsidan, så ser ni alltså bland annat Tre Kronorsvapnet, en skeppssättning, en gravhög, en bildsten, lite förhistoriska föremål och en kyrka. Gravör har konstnären Leo Holmgren varit. Och det är Riksantikvarien som beslutar om den här medaljen, men vi gör en efterfrågan. Vi går ut och ber många av er och många andra komma med goda förslag. Och sen har vi en beredningskommitté som jobbar fram den slutliga medaljören då. Jag kan väl säga att det finns i princip inget som hindrar att yrkesverksamma eller tidigare yrkesverksamma personer utses som medaljörer, men under senare tid har vi faktiskt valt att prioritera just de ideella insatserna, personer som har gjort framstående ideella insatser. Och med det så vill jag gå över till motiveringen till årets pris. Årets förtjänstmedaljör tilldelas utmärkelsen för det engagemang varmed hon, för det är en hon, har skapat en blomstrande programverksamhet och attraherat en ny och bredare publik för Gagnefs minnesstuga. Och då vet ni att vi är i Dalarna, och jag ska säga också att det är landstinget i Dalarna som står för nomineringen. Digitaliseringen av minnesstugans samlingar och etableringen av ett Artist in Residence-program har lett till att forskare, journalister och konstälskare från när och fjärran fått upp ögonen för Ottilia Adelborg och Dalarnas kulturarv. Och jag ber er alla välkomna varmt upp på scen, Lena Nordesjö. Så Lena, vet jag, ordförande i stiftelsen Gagnefs minnesstuga, och du har också fått Gagnefs kommuns kulturpris 2015. Ja, det stämmer. Mm. Sen vet jag också att du har många strängar på din lyra. Du är tillika kvinnohistoriker, författare, forskare. Jag vet att du brinner mycket för folkdräkter, Gagnefsdräkten,
Men att kanske är det ändå Ottilia Adelborg och hennes konstnärskap som ligger väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Det stämmer. Jag ska be att få överräcka då medaljen till att börja med. Så där ser den ut. Det är till och med två. Det är en stor och en lite mindre som man kan ha lite ensamma. Tack så mycket. Stopp. Vi gör det här ordentligt tycker jag. Får jag be dig om en tjänst, Lena? Om vi lägger medaljen där. Du håller händerna på bordet så. Och du blundar. Tar ett djupt andetag. Och lyssnar på det här. Det känns inte så dumt, va? Nej, det känns härligt. Tack ska ni ha. Vill du säga några ord kanske, Lena? Ja, jag måste ju passa på att göra det när jag är här och tacka för den här utmärkelsen. Det var en otrolig överraskning. För det är ju så att det är en person som hedras på det här sättet. Men ni vet ju alla att det är många som står bakom det här. Jag är ju bara en frontfigur i det här sammanhanget. Vi är många som arbetar ideellt på olika sätt för att både skapa verksamhet runt stiftelsen eller runt Gagnes minnesstuga och Ottilia Adelborg museet. Och vi har ju också fått generösa bidrag. Det är många som har hjälpt till att finansiera verksamheten som annars ju bedrivs ideellt. Riksantikvarieämbetet, tack så mycket. Konstnärsnämnden, Landstinget Dalarna, Dalarnas fornminnes- och hembygdsförbund och inte minst Gagnefs kommun som ständigt hjälper oss och stöttar verksamheten på olika sätt. Jag vill också göra en kort presentation av Ottilia om jag får. Absolut. Ottilia Adelborg är kanske inte så känd hos de flesta. Men hon var en otroligt mångsidig kvinna. Jag kände faktiskt ett väldigt släktskap med henne. Hon var förutom konstnär utbildad på Konstakademin på 1880-talet. Också författare, både till barn- och vuxenböcker. En del kanske känner igen Prinsarnas blomsteralfabet och Pelle Snygg och Barnen i Snaskeby. Hon var kulturhistoriskt mycket bildad och hon var en fullfjädrad socialantropolog. Hennes iakttagande och dokumentering av Gagnef är i särklass, men väldigt okänd för de flesta. Hon kunde ju både teckna, måla och beskriva det som för Gagnefsborna var helt naturligt. Hur man sitter vid en bröllopsfest, vad man äter, vad folk pratar om, traditioner och seder. Men också beskrivning av människorna i Gagnef vid sekelskiftet och fram till 1920-talet. Hon var ju också en mycket handlingskraftig kvinna. Och då ska jag också påminna om att hon inte heller naturligtvis var ensam. Till Gagnef flyttade 6 andra kvinnor, alla ogifta, för att tillsammans skapa någonting utav stort värde för den lokala kulturen. Hon startade med en knyppelskola för unga flickor. Hon fick finansiering för att skapa en hembygdsgård och fick också Gagnefsbornas välsignelse till den hembygdsgården. Hennes motto det var att använda sin tid väl. Ett motto som jag känner väldigt väl igen från min barndom, mina föräldrar och som jag försöker leva efter. Jag hoppas att ni
kanske nu blir lite intresserade av Ottilia. Vi lägger ut Ottilia Nadeborgs dagbok på Facebook. Där kan ni följa henne och hennes verksamhet i Gagnef om ni har lust. Och så inbjuder jag naturligtvis er alla att komma och besöka vårt museum i Gagnef. Tack ska ni ha. Tack. Tack Lena. Utöver medaljen så får du också ett diplom ifrån Riksantikvarieämbetet. Det blir mycket för dig att bära, men vi ska ordna att det blir lite bärhjälp så här. Men så här ser det ut. Och då kan jag bara läsa den korta motiveringen här. För att ha skapat en blomstrande programverksamhet vid Gagnefs minnesstuga, attraherat en ny och vidare publik samt uppmärksammat världen på Ottilia Adelborgs konstnärskap och därmed bidragit till kulturarvsarbetet i Sverige. Så att ett diplom och blommor har vi naturligtvis också med här. Så varsågod. Tack så jättemycket. Gratulationer. Tack, tack. Hej Evelina. Hej. Hej. Trevligt att få avrunda dagen med dig här. Verkligen. Även om det inte är riktigt slut än, men vi avrundar ju själva konferensmomentet för dagen nu och vi avrundar också direktstreamingen. Mm. Ja, vi kan väl börja med att säga att vi välkomnar tillbaka imorgon klockan 8:45. Då kan ni följa oss igen när vi kickar igång på nytt. Ja. Ja. Vad ska vi säga om den här dagen? Vi började ju dagen med att prata om osäkerhet och mångtydighet i en svårtolkad, snabbt föränderlig värld. Och samtidigt så låg dimman tät utanför Münchenbryggeriet här i Stockholm. Och under dagen så har faktiskt dimman lättat. Vi kan tydligare se våran omvärld. Kanske till och med njuta av utsikt och en stjärnklar kväll. Och jag tror att det är också så att våran invärld också har blivit lite tydligare. Saker och ting har klarnat. Vad har klarnat mest för dig idag, Lars? Ja, du, det är, för det första tycker jag liknelsen är ganska bra. Jag har känt en ökad insikt allt eftersom dagen har löpt på. Men det som tycker jag har klarnat för mig är att sammantaget sett så finns det väldigt starka och väldigt goda skäl för att lyfta just kopplingen mellan kulturarv och en socialt hållbar utveckling i den tid vi lever i. Och jag fick ju verkligen en insikt tycker jag när Jenny talade och var tillsammans på scen här om att hur otroligt mycket egentligen som görs redan idag inom kulturarvsarbetet som faktiskt på olika sätt bidrar till en socialt hållbar utveckling, men också lite grann kring hur vi inte kanske har lyckats formulera det eller ställa samman det och föra det vidare på ett lite mer systematiskt sätt. Mm. Det har klarnat, jag tycker att Idas inlägg på morgonen här tycker jag var väldigt klargörande på många sätt. Jag blev provocerad, ska jag erkänna. Jag blev provocerad, inte utav dig Ida, men jag blev provocerad av de här lärarna som menar på, och de här personerna som menar på att nej, men historia det är någonting som har varit och det är ganska besvärligt och nu behöver vi blicka framåt och ska vi glömma det. Det är, för mig är det a recipe for disaster om jag ska vara helt ärlig. Jätteviktig diskussion, den måste tror jag föras vidare på olika sätt. Vikten utav bildning, vikten utav humaniora i ett samhälle som är i snabb rörelse är central. Sen Sada tycker jag var oerhört intressant. Jag fick ju kopplingen här. Det finns en koppling mellan Sada och Ottilia Adelborg, tänker jag. Eller hur? Tänkte ni på det också? Ottilia Adelborgs valspråk. Att använda tiden väl. Det tänker jag att Sada har gjort i en väldigt, väldigt hög grad. Tänker också att det Sadas anförande och även det efterföljande samtalet med Karin var väldigt fint på många sätt och det känns på något sätt för mig som att det är
ska säga, som en såpbubbla i många vackra färger som flöt runt här på scenen. Och det känns också som att om jag skulle börja dissekera det samtalet nu, så skulle det kännas som att jag skulle på något vis punktera såpbubblan. Så jag tänker nog inte göra det, utan jag tror att det samtalet och Sadas erfarenheter får tala för sig själva. Men det är ju en otroligt imponerande resa som Sada har gjort. Och min spontana tanke under hennes föredrag var väl den att oj, det här kanske skulle kunna bli en film. Kanske till och med en Hollywoodfilm om man dramatiserar lite grann och skruvar till vissa delar. Och boken är ju på väg, hörde vi Sada, så att filmen kanske kommer sen då. Vi får väl se. Det blir en fin såpbubbla som seglar vidare och inspirerar många fler i världen, hoppas vi. Ja. Ja. Ja, tack för en fin sammanfattning. Och ja, de slutgiltiga kloka orden att använda sin tid väl, det känner jag kommer jag verkligen ta med mig ifrån den här dagen och försöka påminna mig ofta om framåt i livet. Så det tror jag kan gälla oss, för oss som individer och i våra organisationer och verksamheter också såklart. I synnerhet när vi ska manövrera i en föränderlig värld. Jag tar också med mig det här sålet. Jag märker av de här mötena, hur det sålar vid borden och hur man möts vid fikabordet och över kaffet och sådär. Och det är också så otroligt värdefullt och väldigt skönt att se. Jag tror vi behöver den här typen av mötesplatser för att kunna få lite självreflektion, få syn på oss själva, spegla oss själva i andra. Så det känns också jättevärdefullt och det hoppas jag verkligen, verkligen fortsätter nu över middagen såklart, som ju närmar sig med stormsteg. Ja, och en timmes mingel har vi framför oss nu innan middagen serveras, så vi har gott om värdefull tid att ta vara på ikväll. Så låt de goda samtalen fortsätta. Tack så jättemycket Evelina för idag. Tack Lars. Tack. Tack allesammans.